Robert, är du där? Hej. Jag har bytt om för din skull. Vi lägger med också några biljetter till After Dark på Rondo eftersom du bor i Göteborg. Så kommer du att få några biljetter till våran show med After Dark. Men Robert, det är som vanligt. Du bestämmer när jag ska trycka. Och så ska jag göra det bästa jag kan. Ja. Det är upp till dig, Robert. Vi bara väntar Lena då. Ja, gör det. Där tar vi den. Står jag i vägen? Jag är så stor, känner jag. Jag står där. Robert, det är bara att önska lycka till nu då. Oj, vad fort det gick förbi 1 miljon. Det kommer kanske igen. Ja. Oj, oj, oj. Fast det är inte dåligt någonting. Jag ser ju på varje pris. Det är ju fantastiskt här. Men titta! Det närmar sig! Det närmar sig! Kom igen, kom igen, kom igen! Ja! Det var mitt förtjänst. Fan, vad roligt, Robert. Vad ska du göra för pengarna? Tar du med mig? Ta mig någonstans långt bort, Robert. Hela familjen och vi åker. Men gud vad roligt. Grattis. Ska jag säga något vettigt också nu, Janne? Eller? Nej, det behöver du inte göra. Grattis, Robert. Tack så mycket. Grattis, Robert. En jätteapplåd från oss här i Bingo Lotto. Grattis.